Hej och välkommen till Bingsjöstämmans 50-årsjubileum. Jag heter Jerker Hansers. Och jag heter Anna Ekborg och vi tänkte visa er lite hur det går till på en spelmansstämma. Jag är född och uppvuxen i Falun som ligger ganska nära Bingsjö och har varit här från det att jag föddes, mer eller mindre. Mm. Ja, jag har väl varit här från att jag var runt 12 år eller något sånt där. Det har ju blivit några år nu så att man börjar kunna hur det fungerar. Det är ju en sammankomst med spelmän som träffas och spelar och det finns ju stora stämmor och då kommer det mycket publik också. Men från början var det mest avsett för spelmännen själva. Ja, för mig är det årets highlight. Alltså. Jag tycker att det är det här som man ser fram emot på vinterhalvåret. När man kan få vara här utan att ha på sig tjockkläder. Och få träffa folk som man kanske bara träffar här i vanliga fall. Liksom. Jag skulle aldrig missa ett Bingsjö. Nej. Det är liksom... när jag har sommarjobbat så har jag alltid sett till att få ledigt just under Bingsjö. Den första spelmansstämman var väl i början på 1900-talet, 1906 eller ja, någonting sånt, i Mora. Och det var ju då Andersson som var med och startade den tillsammans med lite andra människor också. Det här är Pekkos Gustav som konstnären Lenny Klarhäll gjorde honom till en utställning för många år sedan här nu. Och Gustav, han är ju på något sätt själva knutpunkten för Bingsjöstämman och har varit det ända sedan starten tillsammans med sin fru då, Svea. Pekkos gården där uppe i Bingsjö är liksom var navet för allt som hände på stämman under de första åren och sen så myllrade ju stämman ut i hela byn vart efter. Men Gustav har ju haft en otroligt stor och viktig funktion som inspiratör, inte minst för många ungdomar som har lärt sig Bingsjömusiken och låtar efter Pekkos Gustav. Och det är ju musik som han i sin tur har efter Pekkos Olle och andra spelmän där uppe i byn. Bingsjöstämman genomförs ju första onsdagen i juli varje år och det har med tiden kommit att bli Sveriges absolut största spelmansstämma. Tungt symbolvärde, platsen, Bingsjö, musiken som har vuxit fram här och spelmännen som har levt i den här byn har ju varit stilbildande och man spelar ju Bingsjölåtar över hela Sverige som jag det finns folk över hela världen som spelar låtar i Bingsjö-stil. Vi firar 50 år i år och när det var som störst i mitten på 70-talet då var det 25-30 000 personer här på onsdagen. Och nu har vi kanske en mer rimlig nivå när vi är på 7-8 000. Är det fint väder som idag så kanske det kan komma upp mot 10.
Det var ju så otroligt mycket folk. Det, jag har sett bilder också på det där från den där tiden. Man tror inte det är sant alltså. Det är som en myrstack uppe på uppemot Pekkosgården och Danielsgården. Ja. Det är helt otroligt. Mm. Sen vet inte jag om det var så djupt intresse hos alla, utan ibland så går ju folk dit, man följer strömmarna liksom så, och det var väl inne ett tag det där då, att gå på dem där, och det var som en gigantisk picknick. Påminner väl lite grann om alla rockfestivaler och så, fast med lite äldre publik då. Ja, jag ska spela en pols som jag har gjort till en spelman i Färdagen utanför Öros. Alla är välkomna här. Det är liksom en inkluderande känsla som vi är väldigt måna om. Det ska inte vara liksom det är ju en massa storfräsare här, storspel med avancerad musiker, men alla är välkomna. Spelar du munspel eller såg eller skeda brukar vi säga, så får du vara med. Det här är liksom inkluderande. Det är ett viktigt ord för oss. Och jag tror det är det som är grunden till våran framgång, att vi har lyckats hålla den här generösa stämningen i den här fantastiska miljön, den här traditionsrika miljön. Mötesplats för olika inspel, norrifrån, söderifrån, ung och gammal. Men Tore, du är ju från Hälsingland, men du är ju på något sätt ändå väldigt förknippad med Bingsjöstämman. Jag skulle vilja säga att... Jag tror jag har missat två sedan 71. Ja, och jag inte bara det att missat. Du har ju varit här nästan varje år, men du har ju också dragit ett tungt lass och varit en förgrundsgestalt för stämman. Jag gillar spela de här låtarna. Jag fick ju spela med de gamla gubbarna också. Så det känns ju lite hemma det här då, faktiskt. Var de lika gamla som du är nu när du spelar med dem? Ja, inte fullt tror jag. Nej, men det var 71, hur gammal var till exempel Gustav då, tror jag. Så att han var 50 år då? Ja, ungefär. Men 20 år yngre var jag nu då. Ja. Drygt. Ja. Och så Paul och de där, ni såg, de brukar ju låsa in sig i bakstugan så ingen fick ju se dem. Mm. Alla kom för att titta på dem, men de spelar för sig själv. Men du har stått ute bland folket och spelat jämt, du? Ja, då, hela natten ibland. Mm. Du har guldmärke här, Tore. Det kanske... Jag har inte putsat idag. Nej, men det är fint och det förtjänar du, guldmärket. Det är ju för... Guldmärket det får man för genuin och långvarig trogen tjänst och att man har verkat i folkmusikens anda under lång tid. Och det har ju du gjort med både arvet efter din far och lyft upp hälsingemusiken och hållit Bingsjöstämman vid liv. Far och farfar så har jag gjort några egna ungar som har blivit bra också. Ja, men du har gjort det. Guldet förtjänar du mer än de flesta, Tore. Tack du. Gött att höra. Nu är vi på väg till campingen som kallas för Gästrikerträsket, där det redan busk spelas för fullt. Här har vi ett gäng med Tommy Gersh i spetsen. Thank you.
jag var här 75 första gången. Ja, men då är det 43 år. Ja, 43 år. Är det så? Jag är född 43. Eller 75. Jag är född. Du är född då. Katrin, du som är så ung. Du föddes väl i en husvagn nu? Du föddes i en husvagn. Hon har varit här i 40 år. Ja, men alltså, ett buskspel, det är ju det. När man, om jag träffar några spelmän ute på tunet där på Bingsjö. Vi ställer oss upp och så, ja men ska inte vi ta en låt nu då? Ja men då tar vi en låt. Det är ju liksom buskspel. Man är ute i buskarna och spelar. Det är ju, tältplatserna är fulla av spelfolk. Så att, det är en otroligt viktig mötesplats för musiker. Det är vad en spelmanstämma är. Det är en mötesplats. Men och sen då, och ofta är det ju det som händer då, det är ju det att det tillströmmar andra spelmän också som liksom hänger på och kommer med in i den där gemenskapen som är just då. Ja, alltså vi har varit här, vad sa vi? Vi har varit här i 20 år tror jag. Nej, 40. Nej, ja, många år. Och det är så, man tittar här så är det som en filmuppspelning. För det kommer alltså samma människor som man har träffat tidigare. Och de så sätter husvagnar på samma ställen där de gjorde förra året. Och året därför, och åren därför också. Så att det är som en filmuppspelning. Ja, just det. Ja, så här är det. Den här filmen. Pris. Ja. Det är pris. Ja, det är pris. Och så dyker upp nya ansikten. Ja, det är det. Man blandar och ger och det kommer nya tokiga idéer. Och så då känner man att det finns en tradition. Ja, men jag brukar få frågan vad det är för skillnad på en festival och Bingsjöstämman. En festival för mig, då betalar man innan entré och så får man sätta sig och lyssna på en konsert med en artist. En kvalitet, jättefina konserter med musiker som har blivit engagerade och får betalt. Här i Bingsjö ställer alla upp pro bono och ingen får någonting. På sin höjd bjuder vi på lite kaffe brukar vi göra. Här ställer alla upp och ingen får ersättning. Det tror jag också är en av nycklarna och det är därför vi inte kallas för festival. Benny Andersson vore väldigt trevligt. Han är ju en gammal kompis till oss. Det vore väldigt trevligt om han kom med på Bingsjöstämman. Rolling Stones är absolut aktuella på Bingsjö. Mick Jagger skulle gärna få komma hit men han skulle inte få mer än en kopp kaffe och en varmkorv. De flesta kommer dit som vill komma så det, man kan inte säga det, man vill nästan komma dit och bli lite överraskad. Det har ju hänt. En, två. Är ni med då? Ja. Tre, fyra. Du sitter ensam, surfar efter skatten du vill ha. Din näsa följer alla vägar.
det mesta kan man köpa, men ingen kan köpa livet. Ingen kan köpa livet. Ingen kan köpa livet. Oh, oh, oh. High five. Det här är ju liksom folkmusikens mecka vi befinner oss i. Mm. Vad är din relation till folkmusik? Min relation? Jag känner att jag är ju en del av den folkmusiken som är idag, som finns. Jag är folkmusik. Du är folkmusik? Idag. Det är helt underbart. Nu är min inne hos... Ja, han är väl där på andra sidan. Här sitter min far med några vänner och spelar. Så det är bara för oss att hoppa in på lite buskspel. Och nu ska vi ta och leta reda på våra vänner Elias och Markus som bor på en annan camping ovanför Pekkosgården. Under tiden så ska ni få stifta närmare bekantskap med Danielsgården. Det här kallas för sommarstugan. Och det är vinterstugan. Och det är vinterstugan, det är parhus det där. Och Danielsgården är en av tre gårdar som byggdes av svedjefinnar som kom hit. Och den här gården är ju då relativt väl bevarad. Det är en del hus har ju brunnit ner i bortre delen av gården då. Alltså Danielsgården och Pekkosgården utgör, kan man säga, liksom centrum av stämmoområdet. Och båda två är väldigt gamla gårdar. Pekkosgården, den ägs ju fortfarande av Pekkosfamiljen, men Danielsgården har ju övergått i att tillförvaltas av en stiftelse. Så är den ett museum, kan man säga. Och för det finns väldigt unika dalmålningar inuti som är målade på väggarna här. Det var en målare som kom från Yttermo i Leksand. Han hette Vinter Karl Hansson. Han var här 1777-1801 och målade här på somrarna. Men han har målat här inne till en morgongåva till en av ägarna här som skulle gifta sig. Och det finns ju en väldigt känd målning här som heter Ålderstrappan.
Och den lär vara en av de första målningarna utav ålderstrappan, utav vinter Karl Hansson. Och alla målningarna här inne är ju bibliska motiv. Han var väldigt duktig på att måla kurbits. Och det har han ju gjort på de flesta målningarna. Han har målat när de tog ner Jesus från korset. Alla har dräkter, vad ska jag säga, från Rättviksdräkter. Ja, folkdräkter kan vi säga, för det är inte direkt Rättviksdräkter heller. Så att det var ju väldigt populärt för honom. Men han dog ju väldigt ung, så att det finns egentligen inte så mycket målningar av honom. Samspel som man har med någon, det känns som att antingen har man det eller också har man det inte. Det är ingenting man liksom skapar genom åren, utan det måste fungera någonstans från början. Och det så tycker jag, för mig är vårt samspel på det viset väldigt demokratiskt och enkelt. Ja, man måste längta efter samma saker när man spelar liksom. Det här med hur man vill att musiken ska. Ja, precis. Ska komma fram. Bad ju du att vi skulle ta med den här utmärkelsen, annars skulle vi aldrig ha gjort det. Men ja, vi fick en grammis faktiskt. Så ser den ut. Årets folkmusik 2019. Per Gudmundsson och Bengt Jansson. Det var... folkmusik hade en egen kategori fram till, vad sa du, 6-7 år sedan? Ja, 8-10 år sedan någonting kanske. Då slog man ihop det med visa. Men nu i år så särade man på det, så att nu är folkmusik återigen en egen kategori. Det är klart att man blir hedrad av att få ett sånt pris. Och även att folkmusiken, och kanske i vårt fall spelmansmusiken, får också en tydlighet. Va? Mm. Det uppmärksammas, vilket är skoj. För det är ju en spelmansskiva vi har gjort faktiskt. Det vet inte jag, men vi har nog sålt ganska mycket idag. Det har vi. Blir det fler än 10 000? Som vi har sålt idag? Som ni kommer sälja under stämman? Ja, det skulle jag tro. Det skulle jag tro. Och nu börjar det dra ihop sig och folk beger sig till själva stämområdet för invigningen av stämman.
Den här stämman skulle inte kunna genomföras om inte folk, jag brukar tjata om det här men jag gör det en gång till, om inte folk bortprioriterade sin egen fritid under vintern, under våren, veckorna för här, för att vi ska kunna komma hit. Och alla som jobbar ideellt med Bingsjöstämman får ett jubel utav er nu. Okej, okay, med de orden så skulle jag vilja förklara Bingsjöstämman 2019, 50-åringen, för invigd. Och vi får en liten fanfar här nu. Av våra kompisar. Marcus heter jag. Och Elias heter jag. Så man lär sig nya låtar och lär känna nya människor här varje år, tycker jag. Mm. Ja. Det gör man. Och det känns som att det är mycket folk som man kanske har gemensamma vänner med men inte känner riktigt. Mm. Så varje år får man ju lära känna folk som man kanske känner till lite mer. Ja. Mm. Ja, och det, jag tycker att det är kul det man träffar en person som man inte, man vet liksom inte, känner jag det eller känner jag det inte. Och hur, det är alltid när jag kommer fram med handen så här, blir kram, yes, hej. Ja. Den tycker jag är roligt, det är varenda gång. Det händer varje år, det ja. Har hänt redan. Ja, ett antal gånger. Ja. Det är ju stunden, musiken också, att man kan ju en del låtar liksom, kan man utan till. Det är väl så folkmusik funkar, att folk har låtar i sitt eget huvud och så spelar man dem tillsammans. Och så ja. När man spelar dem så upptäcker man hur det blir, vad musiken blev för någonting. Mm. Att det händer liksom i stunden, det är inte förutbestämt på det viset som ett klassiskt stycke där det ska gå precis så där många repriser eller hända det där då, utan det händer i stunden. Mm. Ja, det är ju gehörsbaserad musik, det är det. Och har alltid varit så och kommer alltid vara så. Sen är det klart att, ja, precis. Mm. Och det är också jävligt intressant, för en låt kan ju komma från 50 olika ställen. Liksom. Mm. Så att, och i olika variationer, just för att det inte finns något nedskrivet, så här ska den vara. Utan Det blir som det blir. Mm. Mm. Det är en rejäl dos med unga på invigningsprogrammet på Bingsjöstämman. Jag tror det är nästan en och en halv timme som läggs på barn och unga. Thank you.
Alltså Bingsjöstämman genomsyras ju av barn och unga både på och utanför scenen. Man kan se barn i slänterna som spelar, och det, på scenen så har vi en ganska bred spännvidd från 8-åringar upp till 18. Det är olika konstellationer och de kommer både nära ifrån och långt ifrån. Jag tycker att det här är ett jättebra sätt. Alltså man ger barnen plats att vara spelmän redan från när de är unga. Det blir liksom en väldigt naturlig övergång till att bli en besökare eller en artist i framtiden på Bingsjöstämman. Ja, det här är nog Kalle när han är i tonåren, kring 15 år ska jag tro. Då var ju en fullfjädrad spelman riktigt och följde med sin far där, vår farsa, till Bingsjö. Tillsammans med lite andra orsa, gamla orsa spelmän, det är väldigt roligt att se det här. Ja. Och det var ju på den tiden då som det var... Spelmansstämman i Bingsjö verkligen blommade. Det är ett folk- och världsmusikläger som startade i Falun 1990, men som sedan ett gäng år tillbaks drivs av Folkmusikens hus och håller till i Rättvik. Och varje år kommer alltså ett 100-tal ungdomar från ungefär 20 olika länder, alla med någon slags traditionsmusik med sig. Och sen så spelar man musik tillsammans och lär ut musik till varandra. Fui chamado de cordeiro, mas não sou cordeiro não. Prefiro ficar calado, que falar de barna. O meu silêncio é uma singela oração. Det är otroligt kul också att få visa alla internationella deltagare på lägret vad den svenska musiktraditionen är för någonting. Som det går till är då att varje
land eller liksom representant för en kultur får lära ut sin musik till alla andra deltagare på hela lägret, precis så som de vill att den ska läras ut och spelas på. Så att det handlar om att ta till sig och lära sig musik helt enkelt från hela världen, och även svensk folkmusik då. Så har vi svenskar som lär ut en svensk låt, och i år har vi även en samisk deltagare som lär ut en jojk från Sápmi då. Både jag och Perra här, vi har ju jobbat med det här. Ja. Vi har ju haft det här som yrke. Så att det är ju jättekul när man får se att det bär frukt. Liksom. Jag tror också att det känns som att det blir mer ungdomar. Liksom. Mm, verkligen. Det känns som att, att folkmusiken i Sverige mår väldigt bra nu. Jag tror det. Det har ju växt över hela landet. Det är ingen sån här liten företeelse i Hälsingland och Dalarna längre. Det är helt fantastiskt att komma hit varje år. Det är liksom något man ser fram emot hela året. Ja. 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 Tradition. Det är en magisk plats. Vi har varit här sedan vi var små, tror jag. Eller Ida säkert. Ja, det är ju sedan man var liten så här. Mm. Helt enkelt. Varje år sedan man var pytteliten. Mm. Och jag sedan 20-årsåldern kanske. Och nästan varje år försöker man åka hit. Vad är ditt bästa minne med Bingsjö, Tore? Ja, det är många nu. Men du måste välja ett. Ja, det var nog en natt med Olle Hjort faktiskt. Jaha. Vi spelade och hittade varandra ordentligt på backen där. Mm. Två, tre på natten. Mm. Då spelade vi Hjortingen och allt möjligt. Ja, svårt. Ja.
Mitt finaste minne det var när jag spelade med dig faktiskt. Då var jag 14 år. Oh, så stod vi där och spelade. Jag fick kände mig som en tupp där och fick sträcka på mig. Ja, men du kom ju på kursen uppe i Ljusdal där. Mm. Och det var du och så, din kompis Pontus på den tiden. Ja. Och då fick vi ju syn på, vi som var lärare, de där två ska vi hålla ögonen på. Det kommer att bli något, och det vart det ju. Tack för det, vad kul. Vad vill du spela då? Vi tar Daniels varför. Siljansnäs. Ja. Okej. Okay. Där går de va? I 3 år har jag spelat fiol. Och mamma tränar ju otroligt mycket med dig också. Så att det är nog mer mamma som tränar med än pappa. Sen går jag på musikskolan också. Med Tommy Gers heter min fiollärare. Jätteduktig spelman. Mamma spelar fiol och jag har fått min tillräckliga dos med dragspel tycker jag. Faktiskt. Fan vad bra. Det var ju bara det jag med liksom. Oj shit. Då vart han armlös liksom. Eller hur? Ja, det var ord och inga visor. Nej, men jag kan förstå det. Vi spelar ju mycket hemma. Så är det ju. Det är ju musik jämt va. Så att jag kan förstå om du alla och du. Det kan bli mycket dragspel. För mig är det tvärtom. För mig blir det mycket fiol. Och i Bingsjös kyrka så håller jag på att förbereda mig för en konsert som jag ska göra tillsammans med riksspelmannen Anders Chope Jakobsson. Ja, en 14-åring, vad kommer en 14-åring ihåg? Något kanske. Nu var jag lite osäker om jag verkligen själv var med då. Så jag hittade en sån där elevkalender som man fick i skolan. Jo då, 1969 står det. Så där står också den 10 juli med stora bokstäver. Spelmansstämman i Bingsjö och så stod det under. Jätteroligt. Hon är en fantastisk spelman och har liksom, som jag känner, liksom toppklass av vad som behövs i den här musiken också. Hon har en egen ton, egen repertoar och kan stå för någonting. Så det är väldigt stort. Så det känns ju lite tråkigt att man får vara med kanske 50 år till, men jag skulle gärna vilja vara med 50 år till. Men jag tycker att det är fantastiskt att få, ja men få den här chansen. Jag har varit jätteglad när jag har varit tillfrågad. Liksom att få lära sig och få spela med en person som har varit med så himla länge. Och som kan den här musiken. Det är en otrolig inspiration. Och solen börjar gå sin väg.
Paul-Olle är ju också en av de här spelmansikonerna som har haft otroligt stor betydelse för många spelmän. Inte bara i Dalarna utan även på andra håll i landet här. Han var ju en både en enormt skicklig spelman men också en fantastisk historieberättare. Så han skapar ju alltid en väldigt stark atmosfär omkring sig där han uppträdde och där han var. Och nu ska jag ta och spela en polska efter en annan spelman där uppe som vi kallar för Pisten från Söboda. Och det berättas om honom i alla fall att han kunde försvinna på sommaren och var borta i 2-3 månader så kom han tillbaka på hösten och hade nya låtar. Som han har lärt ut av näcken, påstod de i alla fall. Stipendiet består i att få under ett års tid att få använda den fiol som Paul-Olle spelade på. Så man har den till sitt förfogande. Och sedan bjuder att det är förra årets stipendiat som kommer fram och spelar en låt på Paul-Olles fiol. Ett stipendium som går till en lite yngre person, alltså som en liten boost eller en uppmuntran till de här unga duktiga spelmännen då, som just är på väg ut i musiklivet och ska välja sina karriärer och vad de ska göra. Va? I år så var det Julia Bengtsson som fick priset, en tjej från Borlänge som har vistats i den här miljön under många år. Stipendiet Paul-Olles fiol får den här personen för ett lekfullt spel med kompromisslöst driv och en smittande musikalitet. Allspel, det är ju det man drar ihop många spelare. Men det bygger på att det finns låtar som alla kan. En sån är ju typ Gärdebelåtar. Den kan ju nästan alla spelmän i hela Sverige.
Och då är det ju så att då vet man det att då tar, om man har några stycken sådana låtar, så då kan man samla ihop väldigt många och spela tillsammans. Vi ska fortsätta här nu med att spela en mäktig Bingsjövals, nämligen Bingsjövalsen, och under ledning av Tepp Ida Allö. Men det här tror jag det är väldigt många som just ser fram emot den här delen av spelmansstämman. Att få vara med på den här stora samlingen, det avslutande programmet på scenen. Det är viktigt för många. Är det inte fantastiskt att få stå här framför de här massan av spelmän och alla spelar exakt lika? Det är helt otroligt. Man har ju väldigt bra tid att förbereda alla mindre, alltså små barn som spelar också. Mm. Och att man vet att ja, men de här låtarna, de kan du vara med på, så kliv fram då. Och det är väldigt trevligt. Tack för att ni har lyssnat här nu och var med nu i 13-årsmarschen som avslutningslåt. Sjukt detta. Det är ingen av oss har spelat våra riktiga instrument, typ vi bara kommer hit och köttar och har det roligt och gött. Det är ju askul ju. Det är mer än kul. Det är jättekul. Det var här jag upptäckte musiken. Det var här musiken kom till mig. Idag är det Bingsjöafton, imorgon är det Bingsjödag och sen är det annandag Bingsjö som man kan fira i Östbjörk. Ja, det tänkte vi. Det gör man. Ja, det gör man. Ja. Ja.
Det här är ett av de fasta punkterna i året. Det man måste ha det här. Pekkos Gustafsson-stipendiet, det går till en ung folkmusiker som liksom har bestämt sig och har kommit igång med sin karriär och sin utbildning och sånt där, gjort sina vägval. Så att det är helt enkelt ett stipendium som är en uppmuntran och en markering av att det här går ju riktigt bra, helt enkelt. Okay. År så går det till Jerker Hansers. För hans ambitiösa och noggranna förhållningssätt till musiken och musikerrollen. Och för hans kraftfulla men ändå känsliga fiolspel. Det har varit fantastiskt alltså. Och en enorm ära. Och det är också, man har ju suttit här när man varit liten varje år och tittat på alla stipendiater som har fått den här fiolen. Liksom. Och haft någon tanke och dröm om att en dag kanske det blir jag. Och det blev det idag. Ja, nej men det är Pekkos Gustafs fiol. Och jag vet inte så mycket om den. Jag fick den precis. Så jag tror att den var italiensk, tyskbyggd. Ja, nej, så det blir häftigt att få lära känna den nu i år. Stipendierna, de är ju viktiga på ett annat sätt också än som en ren uppmuntran till de här unga musikerna. Det är också att hålla namnen vid liv, alltså minnet av de här utövarna. Den här musiken är ju inte så där otroligt väl dokumenterad i skrift, utan musiken och låtarna och historierna lever i folks minnen och i folks berättande och medvetande. Sådana här guldtillfällen liksom, när man har fått till det här ultimata buskspelet som man har, ja, som händer ibland så där, som man lever på länge sedan. Jag minns ju också när jag var tonåring så där, man var hem och på nattkröken, då kom de här mästerspelmännen fram, stod och tätt samspel, och då var det
väldigt häftigt att stå och lyssna på dem. Precis. Toppklass. Ja. Det är 43 året nu. Jag har varit en gång. Jag tänker fortsätta. Det är bara 1900 nu. Och tiden går. Jag tror att nyckeln, om man tittar framåt här, så tror jag nyckeln är att vi ska hålla fast vid det här. Vi ska inte bli en festival som många av de andra stämmorna har blivit, utan vi ska hålla fast vid den här enkla, naturliga förhållningssättet till vår musik. Där alla kan vara med och känna sig välkomna. Utmaningen för oss är att se till att det blir bra väder fortsättningsvis. Men det känns ju som att vi brukar lyckas med det. Alla vi har till exempel Bergsjödräkten på oss. Bara en sån sak. Bergsjö? Ja. Från Dalarna? Nej. Vi är långväga, vi är från Hälsingland. Samsas här då. Här har vi en Rättviksdräkt. Rättviksdräkten har vi där. Jag var här 1970 som en liten varvel. Det var första spelmansstämman överhuvudtaget. Jag bodde i Mora på den tiden och åkte hit med spelmanslaget ifrån Mora Orsa. Vi delade en IFK Mora-buss och åkte hit. Och då fanns det en hässja nere i backen här, och det var den gången jag lärde mig att inte dricka alkohol i den mängd som man skulle kunna ha gjort. Jag stoppade in hässjan och sen hörde jag en låt. Och så stack jag dit och så hörde jag samma låt där och stack dit. Och så hörde jag ytterligare en låt. Och så kom jag sen på, var har jag min fiol? Och så skulle jag hitta igen hässjan i den, eller fiolen i den hässjan här nere. Det var inte lätt, men jag gjorde det i alla fall. Jag var tillräckligt nykter. Det är som att det är gott. Ja. Hur ofta har du gått här på Bingsjöstämman? Jag tror att det är fjärde året för dig och andra året för dig. Och du själv då? Ja, det kan nog vara 10 kanske. Något sånt. Vad är det som drar dig hit då? Ja, det är egentligen så är det väl frun som spelar en massa. Så att jag dansar lite grann. Försöker haka på. Thank you.
Jag har varit på Bingsjöstämman nästan varje år sedan 1994 då jag var här första gången. På den tiden bodde jag uppe i Hälsingland. Nu har jag väldigt nära för nu bor jag i Falun. Men jag försöker åka hit varje år. Mitt roligaste minne är dansspelning med Svärdsjö spelmanslag mitt i natten. Det är som att få spela med Motorhead. Och något som är väldigt häftigt är ju det här om man orkar vara uppe till solen går upp över berget och stå och spela här uppe på tunet på morgonen. Det är liksom, det är riktigt magiskt. Jag kan man faktiskt se första tecknet på att solen går upp. Berget där uppe. Nu ser man hur solen börjar lysa. Solen. Att det ska värma lite. Bingsjösåren, Lupeppos. Det är magiskt. Vi bara väntar. Om 2 minuter är den uppe. Det är något speciellt. Just den här stunden. Nu kommer den.